min första älg. Den kommer man ändå ihåg. Då hade jag en gammal huskvarna, farsans bössa, 3006. Och så var det någon ståndskall innanför mig. Jag satt på en liten höjd på ett hygge. Och så satt jag bara och lyssnade på det där. Det tog rätt lång tid. Och till slut så kom kokalv och gråhund ut på hygget. Och då var det ju ändå kolibripuls. Men jag fick iväg en mäla på kalven. Jag hade någon sån här katastrofrekylupptagning, den där gambössan, bakelit bakkappad, vart blam, och så sen bara, när jag kollade upp nästa gång, då såg jag älgkon kubba hunden efter, och så hur fan gick det här? Men den låg ju där, så det var första älgen. Alltså det är ju många år sedan, men det är ju ändå ett sjukt starkt minne. Det är inte viktigt för mig att skjuta älg. Jag tycker det är svinkul att skjuta älg. Smyga på ett ståndskall, det är klart för fan jag skjuter älgen. Eller kommer en älgepass som är möjligt att skjuta. Det är ju liksom ingen snack om att jag försöker skjuta älgen. Men för 20 år sedan var det väldigt mycket viktigare för mig att skjuta en älg än vad det är idag. Sundare syn på jakt nu än vi hade tidigare. Jag kommer ihåg när jag hade min första jämthund. Då skulle det ju... Alltså det viktigaste var ju bara att se till att det föll älg för hunden. Och att jag hade ganska mycket mer bråttom på min första älghund än vad jag känner att jag har nu med Blixtra. Jag känner så här, ja, svinhärlig hund. Jag ska ge hon alla förutsättningar att lyckas, men jag behöver inte ha bråttom. Det enda man kan göra det är att nöta på. För sitter man i kojan, då blir det garanterat inga älgar skjutna. Det här älskar man med jakten. När man kommer hit... Och bara vill gå och lägga sig och ska packa ut allting. Fan. Det bara får det gjort alltså. Nej. Fy fan vad mysigt. Det finns så mycket sängar och det är helt varmt, eldat. Här kan man hänga upp sina grejer och torka dem. Inte sportstrumpor. Helt stela. Det är ett bastuaggregat, Harvia. Kan det vara, är det här bastun tror jag som vi var i nu? Vi är mitt i skogen i Tornedalen. Vi har kört skumpig grusväg mil. Och nu är vi i en gammal huggarkoja. Och imorgon ska vi släppa hund. Det är en dröm. Men då släpper vi någonstans här. Korsningen där vi kommer ner då. Ja, en kan ju gå där. En kan gå upp. Få en släppa, gå ner efter skoteleden och släppa här. Meditations, Marcus Aurelius. Ja, men det är hans nådestid. Evin Jonsson, när jag inte kommit igenom ännu. Och sen har jag Herrarna satt oss hit. Alltså en bok om Samuel. Hur känns det för er? Det känns ju jättespännande med Kerstin såklart. Ja. Så hon, att få släppa henne på en sån här mark är helt magiskt. Ja. Liksom en dröm. Jaha. Så jag är ju liksom... Men också lite nervös, tror jag. Hon har varit så ojämn liksom, så det kan ju bli att hon liksom inte blir någonting. Och då tänker man så här, fan, jag har åkt 100 000 mil. 148 miljarder mil har vi kört. 1000 miljarder triljoner mil har vi kört. Nej, det ska vara bra. Hej Lars. Hej Kalle. Hur känns det? Ja, spännande. Vi ska ta bilen väst på marken. Ja. Och så ska vi gå där det är liten höjd. Ganska öppet. Ska vi sitta och locka. Men han känns sjukt och trygg. Eller hur? Jag hade inte varit så här trygg. Även om man vet vad man håller på med. Vet du hur långt jag har åkt eller? Nej! I wanna figure out what it takes to give you everything you deserve. I wanna lay beneath the stars with you in the back of my truck.
Ja, men kontakt, alltså. Första locken. Sen är det den här knäggande som kottar kon. Och så kan man även som, köra som en tjur. Fast då ska man inte köra för hårt heller, för då kan du skrämma bort de små tjuren. Inte för ofta. Jag brukar köra ungefär kanske 10 minuter. Och sen vänta kanske en kvart, 20 minuter. Det beror lite på hur pass gott de är. Det är svårt att förklara. Vad är jag på det? Jag brukar bara köra sådär. Jävligt fin morgon. Och du och jag ska få en dag ihop. Ja. Hur är känslan? Ja, men, ja, jag ska ändå säga så. Känslan är att jag har noll förväntningar. Så jag tror som att vi kommer inte att få upp den här. Du och jag går med humlan. Ja. Kanske byter vi hund sen. Ja, men det gör vi. Sen så går Kalle och Lillove. De går ju med Kerstin. Med Kerstin. Ja. Hur går det för humlan? Nej. Ja, men hon ligger ju inte ute. Hon var ute på någon sväng på 300 typ. Men det är för dåligt här. Jag tror inte hon fattar vad hon gör. Ja. Men det är så här 100, 200 och sen in och så. Vi får väl knata på. Eller knata, vi smyger ju mest. Det lär ju låta en del mycket mer hos Kalle och igen. Liksom Lillove. Ja, ja. Kalle är inte känd för att smyga. Nej. Vi är ju mer så lätta. Och... Ja, jo. Det är fan sant. Men jag tänker Lars lär ju smyga som fan. Ja, där smygs det. Vilka sin smygning. Vad hände, Lex? Myren var ju... Jag bara byta strumpor och hälla ut kängen. Alltså, vi dök ju också samtidigt i en mening rakt ner. Jag skiter med djuren, för nu är det fullt upptag på 200 meter. Oh. Så att vi ska se här vad som händer. Vi får sätta oss och ta det långt. Det var ju jättedåligt för 300 meter sedan. Ja. Nu är det jättebra ju. Ja, jag var positiv. Nu vet du fan. Nu tror jag det är Kelly som skäller. Nej, jag tycker det är konstigt. Ska hon ha ett upptag 300 meter? Eller börja själv? 400 kojan. Var ju upptaget. Ja. Så gick det för, ner förbi kojan. Ja. Nu är hon vid kojan. Det var ju här hon tog upp ju. Ja. Det känns ju kul. Ja. För vi har ju färska i spår. På ett ensamt... Så jag skulle säga typ en fjoling eller kviga eller någonting. Mindre. Lite mindre älg. Ja. Men det verkar ju ha gått undan. Ja, kul. Kan det vara älgen som humlan jagade som varit så rädd så att den släppte hornen? Ja, en 20-taggare. Det är väl ett ungdjur här, va? Ja, du är ett ungdjur. Gorpi är älgköttfärs och renköttfärs blandat. Mycket fett, valfria kryddor. Om man har tillgång så sätter man nätmagen från en ren. Och sen röker man. Som traditionellt samiskt. Det var röken kommer på. Mm. Det har varit många fältdagar. Vart en hyfsad biltur. Kerstin. Vad var det fågelvägen? 8 kilometer? Det var eldragarspår där nere. Så det var väl någon ränta hon har hittat. Mm. Tack. Ska vi ner till en myr och prova att locka lite. Vad sa vi? Lillova och Kalle kommer från det hållet. Så vi käkar lite lunch och ska vi se om det om vi lyckas se någonting i den dimman. Det är spännande. Tyvärr, men vi tar oss inte längre. Typiskt. Vi får gå tillbaka. Ja. Space.
Jag tänker att Björn är duktig på att locka hajar. Det känns som att han kan prata med hajarna. Men sen kom jag på att han heter ju Björn. Han kanske bara kan locka på björnar. Så jag ska ta näveluren av honom. Det där gjorde nog susen. Nu ska vi bryta fart på myra. Vad tyckte du om mina fyra exemplariskt utförda lockljud? Det var ganska bra. Ja, tack, tack. Jag hade ju kommit direkt. Jag tror att jag hade tänkt vad är det för en jävla idiot som sitter på myren. Har du hört oss? Mm. Vart du sugen? Det lät jävligt sexigt. Alltså, det var liksom lite oklart om det var one night stand eller mer något mer som varaktigt när jag ute efter. Undrar hur magen skulle må om man sleva i sig en sån här färskfoderkorv. Den luktar ju satans äckligt, men hundarna älskar det ju. Tänk att det finns bara ett sätt att få veta svaret. Jag har haft ett upptag med humran. Det bar iväg hitåt faktiskt mot kampen och sen släppte de kanske efter 600 meter eller något där. Alltså vi gick ner och så in i helvetet surhåll samtidigt jag och Lex. Kom och gick och han berättade någonting och båda två bara puff! Sen satt han fast, jag krabblade mig upp. Jag är lite tjockare om magen så jag liksom sjunkit lika långt. Fick jag dra upp han. Men boy. Fick man vara hjälte. Ved. Ja. Visst har du hört att den värmer 3 gånger? Alltså, ja, när man bär, när man hugger, när man bär och när man eldar, eller? Ja, jag tror det. Fan, vilken bra saying. Vi har ju gått med 3 olika hundar, jag och Anders, då. Vi har ju verkligen gjort våra försök. Alltså, älgjakt är ju superhärligt. Och, men det ska man väl vara ärlig och säga att det kan ju också vara supertråkigt. Det är ju det med älgjakten. Men det är ju det tråkiga gör ju också att det härliga och spännande blir ännu mer spännande och härligt. Nej, men det betyder gemenskap, hundjakt, vara ute och spänning. Nej, men det betyder jättemycket. Det är väl den jakt jag har jagat mest och längst, ska jag säga. Dels som passkytt och dels som hundförare. Det har ju gått bättre som passkytt än som hundförare. Än så länge, ska jag säga. Det är spännande, för det är så stora djur. Det är ju en sak att skjuta en orre, det kan ju också vara spännande, men det blir inte samma liksom spänning när det väl kommer till kritan. Hallå Lex och Anders och Lill-Ove går med hundarna på andra delar av marken. Passkytt idag, i alla fall nu. Går vi släppa 2 hundar på varsin sida marken. Varsågod. Jag går med Rut. Hon ligger ute fint. Känns het. Det här är ju lite skillnad från att gå med hundarna. Så det är ju jävligt härligt. Man önskar att vi kommer dit någon gång. Man ligger på kilometersöken. Ja, här, det verkar inte vara någon älg här. Mamma fram till Lill-Ove här. Är det varmt? Vilken jävla brasa du har gjort. Har du frysen då? Men jag kom in den vägen där. Ja, du kom in här. Sen är det en nybruten väg som de har... Var ska det vara? Men det är ju någonstans här. Ja, då har vi käkat lite lunch, bytt lite kläder. Så nu har vi tagit med Björns hund Bella. Så ska vi släppa henne. Väldigt spår nog.
väldigt spår någon gång. Så det kan ju ta en stund. Ja, ja. Hon går ju gärna som att bli kompis med älgen först. Hon är ju väldigt lugn i närheten. Det kan gå 5-10 minuter innan hon börjar skälla. Och sen börjar hon försiktigt. Ja, och så ja. Ökar hon. Nu har passerat den magiska 500 meters gränsen som är skillnaden mellan att det är älg eller att det inte är älg. Eller bara lek. Nu är hon efter älg. Hur vet du det? Det är för att nu har hon ökat hastigheten så otroligt. Nu är hon uppe i, ja men normalt när hon spårar så kanske mellan 1 och 5 kilometer i timme. Men nu har hon spårat 1 kilometer. Och öka takten så nu går det 18 km i timmen. Jag tror att Bella börjar ringa fast där igen så jag tycker kanske att stånd ska snart så vi ska omgruppera oss lite. Ja, det vart ju lite spännande där Björn med Bella. Det gick ju tyvärr som vanligt. Är det som är älgjakt? Det är ju det. Det är, men det kan inte lyckas varje gång. Vi har ju åtminstone haft älg på benen. Mm. Tyvärr valde att simma. Bella gillar inte att simma. Nej, hon håller sig gärna ifrån det där. Och det är jag väldigt glad över. Ja. Ja, det är inte så jättelångt till Finland här. Nej. Så vill hon börja simma så då blir det jobbigt. Bella har inte finst medborgarskap. Så att... Det blev jakt. Åt det vart jakt, ja det vart ju jättespännande. Ja. Till och med mantlade en kula i loppet. Ja, precis. Men nu är det tillbaka i fickan. Ja, det blir dyrt med ammunition så gäller att hålla, ja, precis. Hålla inne på. Go. Jag har inte fattat hur jag ska gå, men jag har inte frågat. Sockerrik frukost. Och glutenrik. Tidigare har vi jagat lite spridda skurar. Nu ska vi försöka samjaga. Kalle ska gå med hund och Anders. Nu ska vi försöka posta av det där lite grann också. Vakna 12 i natt. Var beredd att inte somna om. Hur många timmar har du sovit i natt? Alldeles för många. Du går där. Ja, men det är kanske att du vet vad du skulle gå. Mm, jag ska gå där. Ja, du ska gå där. Och så. Jag går så. Kalle. Alltså, väg, det där är vägen. Vilken var du skulle sitta på, Björn? På den här myren. Ja. Och jag passar hela den här vägen. Så du får gå in här någonstans. Eller? Ja, men nu är planen att vi ska följa en skoterled ner här. Sen ska vi vika österut. Motvind och så har vi har Lex som är inne i såten längre norrut. Vi har ju få passare, det talar emot oss, men där är vi. Sen har du Lex där uppe. Han hatar ju bara älgjakt. Jag kan ju leka att det är färskt från i natt. Det blir, ja, det blir spännande. Tänk att vi är norr om polcirkeln. Ja. Det är ju... Är det gott om älg norr om polcirkeln? Alltså, vad fan tänkte vi? Vi gör en älgjaktsfilm. Ja. Vi har inte ens en vecka på oss. Nej. Vi har måndag till typ lördag, ja, på oss och gör en bra älgjaktsfilm. Vart åker vi? Jo, åker upp till Tornedalen. Där är det stora marker och lite älg. Och att det ändå jagat på marken innan vi kom, ja, hit dessutom. Så det var nu var det fan en hundskall. Nu har vi en hund som skäller uppe på berget här ovanför söder om oss. Det är lite oklart vinkeln under för att vi får inte kontakt med Kalle, men det borde vara Nadja. I övrigt har vi inga andra hundar ute om det inte är någon. Men nu fick vi från Kalle att det var Nadja som skällde, men att hon skällde, jag vet, lite oklart, men han har hittat en slaktplats uppe på berget, förmodligen en björn som har gått av isen och gått. Och då, sen pratade vi med Björn här precis som jagar här. De har 9 björnar på den här marken. De har sett en hona med 2 ungar och sen en familj till. Så någon hane.
Och det kan, det ska jag inte att det är, jag säger inte att det är det, men Rut gillar inte björn tydligen. Det är inget hon är speciellt intresserad av, och därför hon kan vara en anledning till att hon söker ut så dåligt just här nu, för att vi är inte långt bort från det här. Tur att jag inte väger så mycket. Ja, trött jag blir. Och in här. Du, visst gör du patron nu när vi kör läger eller? Jo. Jag kan ju ha den i säkrat läge och gör patron nu. Det är två säkringar på den här. Det är två. En här, då är han fast. Nästa säkring. Öppna. Och sen spänner man. Då spänner du upp den, slagstiftet. Mm. Jo. Så den, ingenting kan hända. Nej. Mäktigt. Alltså, älgjakten är på något sätt den jakten som jag börjar med. Så det, bara det gör att den betyder ganska mycket för mig. Sådär. Men det känns som att det kanske det är den jakten jag ägnar mig åt som är mest liksom, med traditionell. Och ja. Det är så här, jag är ju kluven. Jag är ju både småviltsjakt och ensamjaktsintresse. Och, alltså, hundjakten är ju verkligen det som jag gillar liksom, oavsett vad man jagar. Och då, hittills har ju älgjakten varit mycket det för mig liksom. Det är lite segt alltså. Jag har haft kanske lite mer action. Det är inte som att jag kan hänga läpp liksom. Det är ju jävligt mysigt att vara här. Men. Ja. Det var ju inte lätt. Vi bryter. Men ändå minuscykeln har vi nu. Nu börjar vi gå ner oss, eller? Det går ju lite emot oss. Det är björn på marken, det regnar, det kommer inte upp älgar. Vi är för dåliga kanske, hundarna är för dåliga, eller så finns det ingen älg där vi har gått. Ja. Och nu är vi på botten. Det kan bara gå uppåt. Den är ju himmel eller helvete. Och så himlen brukar ofta vara jättekort. Helvetet det är jättemycket. Det är ändå lustigt, för älgjakt är ju något som nästan alla svenska jägare håller på med i någon utsträckning. Ja. Och det kan ju fan vara det tråkiga som finns. Ja. Men det kan också vara det mest spännande. Har vi svarat på frågan vem det är som har skjutit den största älgen? Toppenjakt. Nej, men berätta gärna. Som stanna. Jag kan inte springa efter nu. Vad bra att vi lugnade oss. Ja. Det enda jag fick skottläge på var den stora. Jo. Jag fick inte, upp locket på kikarsiktet, så jag slet av det. Det ligger här borta tror jag. Det kan inte varit många meter som om de hade börjat svänga mot mig för att de skulle gå fria från all sly. Jag kunde inte skjuta nu. Jag såg bara skuggor liksom. Och ingen hund. Du måste bli upptagd bra precis, för jag har inte hört henne. Men roligt, vi var på väg tillbaka. Hunden går, om man säger, till höger för oss där. Och så säger vi det så här, vad fan håller på med? Nej, men det är nog ändå bra. För det är typ enda ojagade, osökta stället här nu. Och så tar hon ju upp typ 150 meter från oss.
Och vi börjar slita upp bussar och grejer, står i vägen för varandra och vet inte vart det är på väg. Först kommer, vi går ju på en skotled. Först kommer en kalv, sen kommer kon, sen kommer en hund. Och vi fick ingen skjutläge riktigt. Nej. Jag såg att det var två djur som kom genom skogen. Det var 100 på att kon skulle komma först, men då var det ju kalven som kom först. Så då rann ju läget iväg. Men nu, hon ligger efter fortfarande, men 7-8 kilometer ner. Det kan man ju lite väl, puls i alla fall. Lika fort som det går. Man lär sig, det ska aldrig sluta. Är hundlös, då kan det komma här. Så är det ju bara. Fan, jag fick inte upp det hela locket. Eller liksom panikar ju typ. Så jag började väl dra så här. Så egentligen så enkelt att bara göra så här. Men jag slet ju bort hela den här biten. Det var liksom aldrig haft så här fina lock. Vad fan är det här för något då? Nej, men det känns ändå bra att det inte sköt. Alltså det gick inte att skjuta där. Vi hann inte med. Kul med älgjakt. Man älskar ju älgjakt, va? Fan, jag kanske ska börja med älgjakt. Det verkar ju jättekul. Kom, jag kom då. Jag kom det. Jag hade varit duktig. Det var vi som inte nödde. Jag är så duktig. Jag var duktig tjej. Va? Var det jag som inte sköt? Du såg älgarna. Fick du någon puls? Fick jättehög puls. Svinhög puls. Alltså shit vad spännande. Dels får jag ju puls för jaktsituationen är ju superspännande. Och att kameran, ni ser hur det ser ut nu. Det är sånt jävla kissregn. Men vi fick det på film. Det är roligt med älgjakt. Nej, kul med älgjakt. Så sa vi så. Ja, men blir en situation så ska jag ju försöka skjuta min första älg. Och du, jag bara, ja men då ger jag dig kameran. Så, ungefär som att den situationen kommer att komma. Mm. Det är ju alltid så här. Jag vet inte fan vad som har hänt på Anders. Det är inte likt honom. Att hålla inne skottet sådär. Alltså det, han har det där, säger, alltså ibland säger det pang. Men tydligen så, ibland säger det också inte pang. Det hade varit kul, tänker jag, för er som tittar också. Om man hade skjutit den här älgen. Det hade känts liksom lite mer värt. Så jag vill be om ursäkt. Och pang Anders vägnar. Till er alla som tittar. För att han inte sköt älgen. Ja, precis. Och försökt ta en passarroll. Har du glömt att det är främre? Det där är liksom, men om det bär av mig, det är ju lite bra det. Tanken är att jag ska, vi ska gå ut på en tarm. Och så ska en hundförare komma från andra hållet, men det är ett jättemyrdrag. Så han är osäker på om han kan komma ut. Och jag börjar också bli osäker på om vi ens kommer ta oss dit det är tänkt att vi ska ta oss. Vi provar. Här sitter vi bra. Vi hade dålig kilometertid. Vi ska gå en kilometer, så en halvtimme. Så jävla blött och brötigt. Vi hade ju någon dröm om att det skulle stå älg ut på en holma där. Men det kommer vi aldrig få veta, för nu är hunden på ett andra hållet. Bra plan vi hade, Lill-Ove. Jo, alltså jag tror inte att älgarna är där ute. Jag tror inte heller om jag är där ute. Jag skulle inte vara där om jag var älg. Men det var ju mäktig miljö. Det, är ju, det känns som mer komplexa myrar än på marken där jag jagat tidigare. Där kan det vara en stor myr eller mindre myr. Här är liksom en, det är en speciell myr. En hel karta myrar, ja, med men vikar och holmar och jättestort. Och de här formationerna, ja, blir de här vågorna. Ja. Jag sa ju också att jag tror inte det var någon människa här ute tidigare. Nej. Då såg vi spår efter en sexhjuling. Vad fan. Nu är det bara att ta oss till stugan och elda och torka prylar. Eller hur? Få mat i morgonen. Hungrig är jag också. Ja, jag är jättehungrig. Jag äter. Men vet du vad jag har i ryggsäcken? Jag vet. Jag har två mackor. Har du det? Vill jag ta varsin, ja, innan det går? Fan vad gott. Ja, jo, jag är rätt säker på det. Jag har inte ätit, jag har legat det hela dagen. Oh. Man uppskattar de här små grejerna. Ja, men det blir ju det. I livet. Men det är en bit kvar att gå. Ja. Nu äter vi en macka, sen går vi tillbaks. Fan, det blir mörkt. Pannlampan har jag med mig. Ja, men vad bra. Det känns ju onekligen lite som sista chansen idag, eller? Ja, jag och Kalle går med Kerstin. Lex passar. Nu ska jag passa. Det är fan första pass. Pass Anders. Ja, pass Anders. Pass Anders. Att det lägger smälla då. Ja. Nej, du är ändå, du är för jävlig på att sitta på pass. Du levererar ju. Ja, jag vet. Jag är bättre på pass än vad jag är som pass. Alltså skjuter på pass idag, då lär du ju aldrig få god med hund. Nej, då säljer jag. Lill-Ove. Ja, jag ska ju också sitta på pass. Jag och Anders hänger med Björn och hunden Bella. Och Kalle ska släppa runt på två älgoskulder idag. Exakt, det är ju Kerstin. Fan vad kul det ska bli! Ja. Man har ju så mycket förväntan nu innan. Ja. Ska vi köra en ring? Vi kör en ring. Den här morgonfesten har vi aldrig. Ja! Då har vi dem! Ja, bra.
efter Kerstin har fallit ut i vägen så är hon 260 meter bort. Det är helt skönt om man jagar med älghunden. Inte se hunden. Det är som det man vill åt. Så jag älskar min hund, men jag vill fan inte se den. Spikra upp. Det är bra för mig och du tänker att det är bra för älgen också. Jag har ju regnat hela natten. Så då har väl älgarna bara stått och bitit ihop i någon jävla tall någonstans. Och nu kanske det... Nu kanske de börjar höra lite också. Min första älg som jag sköt var en pinntjur. Nej, det var fan inte min första älg. Min första älg var... Då hade min storbror Erik och Schiffert, de hade köpt en jakt på ett ställe så här, som ett gods någonstans. Och så skulle vi få jaga där. Så vi var utsatt i torn. Jag var helt nybliven jägare. Jag var typ 25 år gammal. Och så kom det fram en älg. Alltså det... Den kom fram och en stor ko kom fram och ställde sig i en skjutgata typ 15 meter från tornet. Jag bara, alltså fick sån jävla puls. Och så sköt jag ett skott. Det hände ingenting. Alltså jag fattar inte, det kändes som att jag sköt liksom lösa skott. Att det bara smällde. Den täckte ingenting, det hände ingenting. Den bara stod kvar. Men den stod liksom kvar i skjutgatan på 15 meters avstånd. Och jag bara laddade om. Själv skott till. Hände ingenting igen. Vad fan är det som har hänt? Har jag liksom fel på... Så hade jag ett skott till. Då bara flonk. Dras den i backen. Och då var det så att man skulle skjuta signalskott. Det är väldigt sällan det händer nu för tiden. Men det här var kanske innan... WhatsApp. Jag vet inte. Men man skulle i alla fall skjuta signalskott om man hade skjutit en vuxen älg. Och då var det tre snabba signalskott. Och då hade jag ju skjutit tre skott. Så jag hade bara två skott kvar i bössan. Men då sköt jag dem. Så började jag ladda om. Och så fick jag typ eldavbrott. Och så sköt... Alltså, det var sånt jävla kaos. Så det var ju mer... Alltså, de kan inte tolka det som signalskott. Det måste ha varit mer som att jag bara... Det var någon som sköt lite... Hejvilt bara bort i skogen. Men det var älgen. Men eftersom det var en sån här godsjakt då, så... Jag bara gick ju därifrån sen. Och sen tittade jag på den slakteriet. Vilket ju känns liksom lite konstigt idag, men det var kul att skjuta sin första älg. Den var väldigt stor. Alltså det var det jag tänkte. Att fan vad stora älgar är. Jag är från Jokkmokk. Är det nära här? Jag vet inte, jag någonstans. Men vad fan? Jag var föreläst i Jokkmokk. Då träffade jag själva Jokkmokks korvsmannen. Jag hälsar på honom. Det är så bra att du gick och la dig efter middagen igår, eller? Jo, faktiskt. Jag har aldrig varit så pigg på den här jävla Kerstin har gjort på sök hela dagen och nu har hon stannat på ett ställe. Hon har skällt lite sporadiskt. Jag konstaterar att Kerstin inte hade någon älg. Och jag hade svårt att tro det också eftersom hon inte skällde. Hon känns inte som att hon kommer stå tyst med någon älg. Så det var nog mer att hon kanske typ skällde efter mig och sen var här bara. Vilket ställe det här. Bra ställe. Brut fortsatte, hundan vände, kom tillbaka till mig. Så la hon sig framför mig på typ två meter framför mig typ. Och gnydde. Man bara... Nej, jag sitter kvar här nu, för jag väntar på du som jagar. By the way. Fy fan vad skrämde. Du har ändå kämpat på bra tycker jag. Jag var inte på samma pass, men... Ja, men typ 9 timmar. Utifrån den här myren. Jag är så jävla... Jävla duktiga tag. Ja, men var typ från 9 till 6. Och så hade jag 2 mackor. Och alldeles för lite kaffe.
och alldeles för lite vatten. Så jag druckit några flaskor myrvatten. Hoppas att jag skiter ner mig ikväll alltså. Det är inte jaktjum. Nej. När vi liksom upprätthålla vår heder som jaktgäng. Ja. För nu har vi mer varit bastu, som ett bastugäng. Toppen bastu. Vi har ändå hållit i och jagat så jävla vad vi har jagat. Ja, jag har aldrig jagat så här mycket under så här många dagar, alltså så länge. Nej, jag har ju hållit igång alltså. Ja. Blivit deprimerad. Vi låter kom nu! Ja, jag kan inte sluta surra. Hej då. Älgjakt för mig är, jag vet inte vad jag ska säga. Kamratskap, taktik, vänta. Grilla korv på vändplats. Jag är så jävla ledsen. Fy fan, vilket piss. Ska fan börja med golf eller annat jävla grej som man kan hålla på med på fritiden. Och kanske lyckas i alla fall. Träffa en bolljävel kan inte vara så svårt. Men skjuta älgar i Tornedalen verkar ju vara helt jävla omöjligt. Hur går det? Satan vad ledsen jag på det här skiten nu. Man tar ledigt en hel jävla vecka från jobbet. Vad gör man? Går runt som en idiot i en skog och inte händer ett skit. Allt går emot oss för fan. Älgarna finns inte här och de vi ser de skjuter vi inte på. Man börjar ifrågasätta för fan konstant vad det här är. Tur att ni finns. Att göra en film om älgjakt så här kondenserad. Det blir tydligt att det är väldigt svårt att veta att man kommer skjuta en älg. Så kan det bli att vi behöver jaga älg igen för att få ihop den här filmen. Jag tror att det är 70% chans att du skjuter 30 att jag skjuter. De är på väg mot mig. Jag skjuter på ståndskall. Eller att det går lös och går rakt upp i vannen på Lars. Det har varit spännande. Det är fan vad kul. Alltså, förstår ni hur mycket vi har kämpat för den här älgen? Kolla, är helt skakig. Rulla min kamera, tror jag. Eller den här, vi ser om den rullar. Det blinkar ingenting i alla fall. K***en, då fick jag inte skottet. Förbannat. Så vi har löpt typ i 1,5 kilometer för att hinna. Jag kommer ut på spännet. Jag trodde att det var mycket längre bort. Hör ett knak. Kommer kalven ut. Häver på fingrarna där. Kalven kommer ut, får panik upp, osäker, skjuter ett skott. Tycker jag ligger riktigt bra på kalven. Hinner mantla om, får ett tillskott på den. Ja, bra gumma! Det här är vår vän, fantastiska Mats. Det är Ruts husse. Vi har precis konstaterat att det kan bli ganska blött i det här. Vi har också konstaterat, sånt där kan ju inte jag, men att kalvarna är ju stora så här års. Men det här blir bra. Vi får bada lite grann, men bara, det är ju värt. Första älgen för Lars. Alltså. Fy fan. Proffshjälp här av Mats då. Nu har vi tagit strupen. Ska du ta strupen eller hur? Jajamän. Du brukar göra så. Jag brukar ta ut struphuvud och slangen. Så man har någonting att dra i. Ja. Och så öppnar vi. Nu ska du få öppna det bak. Har du skjutit en älg? Lillove! Nej, jag skjuter.
Nu har jag äntligen skjutit en älg. Wow, vad mäktigt. Sen på vägen hit så såg vi att det var älgspår i Ruts. Så vi halvsprang ju en kilometer här. Jävla hinna. Ja, det brukar bli maxpuls. Jag är helt säker på att GoPro-filmar. Kommer ju kalven ut, utstömlande. Så jag står ju perfekt till. Kommer upp, ja, kommer ju med fart. Men får ju in det perfekt i siktet. Skjuter pang, rätt i bogen, känns det som. Ser inte att kalven tecknar någonting. Fortsätter det vassen, man tar snabbt som fan i ett nytt skott, får en rakt bred sida. Alltså det är ju typ 40 meter någonting, max. Ja, just det. 30-40 meter, pang, skjuter ett skott till. Nej, ingenting. Ser inte alls att den börjar vingla eller någonting, rycker till. Ja, fortsätter bort och så brakar du loss ännu mer, kommer en stor jävla ko ut. Men eftersom jag inte så, det var ju inte ens läge och... Nej, men det var väl ändå, det var jävligt klokt att avstå det. Ja, så... Det fan, en sak om kalven ligger, då kan man... Ja, men då ligger den ju stendöd. Det var ju bara typ 20-30 meter från det jag sköt andra skottet. Det är ändå gött, alltså. Det känns ju fantastiskt, va? Nu... Ja, alltså, fränt. Ja, ah, kul som fan. Ja, man blir skjuten sin första älg i alla fall. Du behöver inte skjuta någon fler, sig. Nej, du... Nu kan du det. Jag kan inte det här, så jävla rutinerad älgjägare. Fruktansvärt rutinerad.